Maria. Maria Sharapova var klar för semifinal och levererade ett riktigt formbesked i kvarten. Ja, ganska bra skulle jag säga. Inte helt suveränt. Hon har en växel till, nästan en och en halv till att lägga i. Det tycker jag gör henne livsfarlig för resten av turneringen. Det var otroligt mycket bättre än mot Sakopalova. Men hon kan ännu bättre. Vad är det du känner hon måste förbättra då? Hon kan sätta lite fler första servar. Jag tycker fortfarande hon darrar lite på andra serven. Och lite för många dubbelfel. Jag tyckte hon gjorde några felbeslut vid några tillfällen. Hon var lite förutsägbar i sina attacker. Kanepi kunde läsa henne ganska lätt. Får hon ordning på de bitarna, då blir hon riktigt, riktigt svår att stoppa. Men jag tycker hon behövde inte spela bättre idag. För Kanepi kom aldrig riktigt igång i den här matchen. Upplevde henne som ganska låst faktiskt. Så hon gjorde exakt det hon skulle. Hon vann snabbt. Var massor av energi kvar för morgondagen. Precis som du säger, och Thomas Högstedt sagt samma sak, att hon har inte spelat exemplariskt fram till nu. Tror du att hon kan plocka fram det då? När det väl behövs som allra mest? Jag tror det, för det tycker jag man har sett nu när hon vann Stuttgart, man har sett det när hon vann Rom. Jag tror aldrig hon har kommit in i franska mästerskapen med så här stort självförtroende i och med de titlarna. Var i final i australiska Indian Wells med Miami, hon har otroliga resultat i år, så det kan hon göra. Men hon behöver spela bättre än hon har gjort för att vinna titeln, men det tror jag hon kommer göra. Hon har aldrig vunnit här, hon har två raka Grand Slam-finalförluster. Hur mycket tror du hon längtar efter att få höja bucklan nu? Otroligt mycket, och sen så just att få vinna alla fyra under sin karriär, det är hon väl värd, kära på, för hon är en av de riktigt stora på damsidan.